Ja, då var vi tillbaka! Eller, tillbaka och tillbaka. Vi är här igen, huvudsaken liksom. Nu tar vi den här bilen istället för polisbilen. För polisbilen är inte så bra. Men grejen var att mina vapen och allting där försvann. Eftersom jag blev lite arresterad. Jag gick in i en polisbil. Och så typ gick han ut ur bilen och så... Precis då arresterade han mig. Alltså jag blev så himla arg då. Men det är lugnt. Nu har jag inga vapen. Det är det som är grejen. Så. Det får gå ändå. Jag gillar den här låten. Jag tror inte det går att ta i fattan. Varför ska det komma spiklag där? Varför ska du hålla på och spiklagga för? Hallå! Sluta spiklagga! Definitivt inte en, vad heter det? En sån att man ska ta en liksom. Här. Åh! Man skulle kunna göra det, men... Jag tror inte det är det som är meningen. Så vi håller oss lite bakom så här, hela tiden. Jag koncentrerar mig ganska mycket nu, så det är därför. Skojar du med mig? Ska vi göra den här nu också? Då får man ju polisen nästa. Ja, den där kommer ju verkligen välta, tror jag. Japp. Åh! Skit. Fy vad jobbigt det här. Hur ska jag göra liksom? Så där gör man. Nice. Okej. Okay. Jag ska ta din bil. Bara för att du måste in med sexet. Nu ska jag köra över. Why does it always be you? Why does it always be you? Okej okay. Okej, okay. Kör bil, kör på. You're gonna get mushed. Han är död. Ja. Fin bil vi har. Det är inte det jag tänker på, men... nu måste vi ha mat. Det är bara för att jag är hungrig, men alltså,
Jag måste ha typ vapen och sånt. Roligt. Why does it always be you? Why does it always be you? Skulle kunna gå in på stripklubb. Åh, nu kommer jag på en sak. Jag kommer på en sak. Hon har mycket pengar på sig. Ja, men gå på bilen. Gå på bilen. Om man tappar bort den nu så blir jag arg. Det blir inte bra. Hon har mycket pengar på sig. Ska man? Nej, det hade hon inte. Okej, okay. Jag drar till hand. Fast, ja. Det kommer ta tid, eftersom jag är på den här ön. Tänkte jag, men... Kommer köra över lite folk och så får man bita ihop och... Polisen såg mig inte. Det är inte till polis, han såg mig inte heller. Han bryr sig inte om att det är massa blod på bilen heller. Det är ju rätt lovande när det är så. Men, inte vad jag vill göra. Let's get going. Hör ni också? Ja, men. Jag har käften nu. Du åker rakt ut hit. Nej, det gör vi inte alls nu. Ska jag gå? Det är faktiskt ett stup. En liten stort nu. Shit, man. Jag ska få den att vänta över. I GTA IV borde det vara rent tekniskt att kunna göra det liksom. Eftersom det är så, alltså det är ju så verkliga fysik. En sån verklig fysik. Men tydligen går inte det. Så. Vi tar den här monsterkicken. Du kan köra över mig! Vi tar någon av dem. Snabbt. Måste gå. Där snabbt. Nu drar vi. Älskar du att köra med dem. De är så himla sköna att köra. Det finns faktiskt ett stunt man kan göra här. Som jag hittar på själv. Jag tror att det är på andra sidan, men... Det funkar nog, tror jag. Kommer upp i fart. Så typ så här. Nej, det gick inte med den här motkylen. Just det, jag har ju den här stjärna på mig. På mig! Nu ska vi komma upp här också. Rail. Nico Bellic, the profs railing guy. Nej! Det här är snyggt. Nico Bellic. Oh, ja. Nu är vi på hög fart här. Känner jag. Fett sexigt alltså. Jag älskar att köra runt med en motorcykel. Så himla roligt. Sen. Ja, vi gör det där hoppet då.
Här. Nu. Det där var kanske inte det smartaste när jag skrev ett uppdrag, men... ja. Jag tycker... jag älskar snarare. Jag älskar att åka runt med motorcykel här. Speciellt på dator. För på PC är det lite så här halvt konstigt. Men datorn är askul. Åh, oh, David Bowie. Moron. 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 Hello. Hello. Haha. Hello. Haha. Hello. Haha. Shit, vad det är. Jag får spiklag. Det var inte vad jag ville göra, kanske. Ja, här rullar man. Jag hade tänkt att vi skulle typ springa hit. Om ni undrar hur jag satt på hjälmen så är det bara att om ni håller in F eller gröna knappen längst upp eller I tror jag det är, eller jag vet inte vad det är. Jag tror inte det är I, det kanske är B, jag vet inte. Så kommer ni hamna... Hej. Ja, nu kommer ni få en hjälm helt enkelt. Sit down. What's the problem? What do you think? Mikael, Mr. Faust. Uh-huh. You're given a choice. Kill your best friend or die. What do you do? And there is no way out? Not now. Not after you killed Petrovic's son. You don't have any family. You could run. Wherever you go, people will find you if they want to badly enough. And for this, they want blood. But you and Mikhail, you have so much history. Sure. Well, I killed the boy, so they want me too. No. I told them you were a hired gun. And they said, as long as you were the one to kill him, you'd be spared. So that's the way it is. Yes, that's the way it is. He'll be leaving his house in a little while and heading for the club. Do what you have to do. You know, if there's one thing I've learned, it's that we must obey the rules of the game. We can pick the game, Niko Bjelić, but we cannot change the rules. See you later. Okej, okej. Lite speciell cutscene sådär. Inga liksom vidare info liksom sådär, men vi ska i alla fall döda Mr. Faustin alltså. Och det ska bli kul, antar jag. Först måste jag skaffa lite energidryck här på sig. Och så måste jag nog, tror jag. Skaffa vapen. Så jag åker till en vapenaffär och köper lite vapen. Jag vet inte om ni hänger med på det, eftersom jag inte bryr mig. Kanske är lite tråkigt att kolla på, men... jag skiter i det. That's how life is, ja. Men vi ska dit. Okay.
Okej, jag åker igenom här. Oh! Det var inte så himla farligt det där. Värsta kraschläge. Jag kan aldrig komma mitt på vägen. Fett kul. Okej. You have reached your destination. Nation. You reach your destination. Okej. Går vi in hit? Va? Kan man inte gå in i det, i missions? Skojar du med mig? Oj, vad roligt. Gör så här istället. Det här kommer bli roligt. Vi går hit. Okej, okay, vi gör så här. Kolla. Inte så. Varför var det där mitt fel? Va? Out of the car. What the hell are you doing? Sorry. Inte mitt fel. Det är ett bra sätt att få ett vapen på. Om jag bara dödar han. Nej, det är för många poliser. Det är ingen bra. Han slutar alltid med att jag får en wanted level för. Fattar inte jag. Det är skönt. Jag skiter i vapen. Amen, du då. Okej. Okay.